Ängelholm spöas med 3-0 i sista matchen innan sommaruppehållet och du hänger dit en patenterad lökenfrispark. Det måste kännas skönt. Absolut. Alltid skönt att göra mål och framförallt på en snygg frispark. Vi har ju haft lite svårt att göra mål de sista matcherna. Kändes det liksom som att det var det förlösande idag? Ja, men så är det väl alltid. Alltså, första målet är alltid viktigt i en fotbollsmatch. Och, tycker vi spelar jättebra fram till det målet och sen så fortsätter vi efter där och sen så får vi ett 2-0-mål precis innan halvtid, vilket är väldigt psykologiskt viktigt att gå in i halvtid med 2-0 istället för bara 1-0. Mm. Nu leder vi ju serien i paus så att säga, och det är ju vad vi hade hoppats på. Om du gör en liten sammanfattning av vårsäsongen, vad säger du? Ja, nej, men vad ska man säga, vi har gjort 17 väldigt bra matcher tycker jag. Jag tror inte jag kan hitta någon match där vi har varit i underläge, om man säger spelmässigt. Vi har spelat väldigt bra många matcher. Sen så har vi inte fått utdelning alla matcher, vilket har gjort att vi har tappat några poäng. Men vi har väl vunnit alla matcher här hemma förutom mot Oskarshamn där vi kryssade, va? Vilket är ett väldigt bra facit och någonting vi har strävat efter. Vi ska vara starka hemma på Strandvallen och det har vi visat att vi är. Så det gäller att köra vidare på det och kanske steppa upp lite på bortaplan till hösten. Det är många som säger att vi har svårt att göra mål och vi saknar målskyttar. Vi har ändå gjort nästan 40 mål under vårsäsongen på utspritt på väldigt många spelare. Hur ser du på det? Ja, de kanske ska kolla lite i statistiken, de som tycker att vi har svårt för att göra mål. Jag tycker vi gör väl nästan 2-3 mål varje match och det är väl ett snitt som är extremt bra, så det kan jag inte hålla med om. Så vi räknar med att vi gör 2-3 mål i snitt under hösten med och så vinner vi serien? Det tycker jag låter bra.